Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Så, jag tror att vi låter åklagaren börja där också. Varsågod. Ja, tack. Maja, vi kan göra på samma sätt att du får börja berätta om kvällen. Förfest hos Johanna och sen nöjet. Du kan beskriva vad som hände på nöjet kanske framförallt då. Alltså, ska jag börja med det? Eller? Börja på nöjet, gör så. Ja. När jag är inne på nöjet så är jag och Johanna och sen vår kompis Louise för det mesta på dansgolvet och sådär. Och men på förfesten och det så kan jag säga att jag drack tre glas vin typ, på tom mage. Och inne på nöjet så köpte Louise en drink till mig. En stor Red Bull vodka sexa. Sen lite senare så köper jag en till mig själv. Och precis innan jag och Johanna går ut från dansgolvet så sveper ja, det som är kvar i glaset då. Ja, och sen så går vi ut. Jag och Hanna ut och sätter oss då vid bord. Vi har hämtat våra jackor och vi sitter och väntar på Louise då. Och då kommer Tove fram från ingenstans och säger något till Hanna som jag inte uppfattar riktigt vad det är. Men Johanna puttar bort henne. Men då börjar Tove veva mot Johanna. Och jag försöker sära på dem. Sen går Tove därifrån. Och Johanna går och pratar med en av vakterna inne på nöjet. Sen går jag och Johanna ut. Jag står kvar utanför entrédörren precis. Och Johanna går och pratar med en polis som står lite längre bort där ute. Sen kommer Johanna tillbaka till mig då. Jag undrar liksom hur det gick och sådär. Och hon sa att hon kände att hon inte fick något gehör, varken från vakten där inne på nöjet eller av polisen då. Johanna säger liksom att hon vill prata med Tove, helt enkelt. Så, där har Louise kommit ut då. Och hon säger då till oss att gå därifrån. Och jag och Johanna står och väntar på Tove. Sen säger Johanna till mig att jag ska gå in och kolla var Tove är någonstans. Så jag gör det. Och sen går jag ut igen och väntar. Och efter en stund så kommer Tove ut. Och Johanna frågar om hon vill prata. Jag följer med hem till Johanna och pratar då.
Och ja, så vi säger ja. Primecrime.se. Och ja, men vi tre börjar gå mot Johannas lägenhet. Tove tar med sin cykel. Ja, jag och Johanna tar våra vinboxar. Och ja, alltså stämningen under promenaden känns bra. Och ja, jag har ju, alltså jag har ju druckit ganska, alltså väldigt mycket och så där. Så jag är inte helt med i matchen i huvudet och så där. Så jag har inte riktigt koll på, alltså helt vad vi pratar om. Eller så. Och på vägen så kände jag liksom att ja, men det började liksom snurra väldigt mycket i huvudet. Mm. Om vi stannar upp där, för jag har några frågor om nöjet där, så kan du få fortsätta sen med din redogörelse. Men var du med när Johanna gick och pratade med någon vakt där? Alltså jag sa inget till vakten, men jag var ju med Johanna. Mm. Så du var med Johanna när hon pratade med vakten? Ja, eller alltså, jag vet inte exakt liksom vart jag stod någonstans. Nej. Vad sa Johanna till vakten? Det vet inte jag. Nej. Vad hände när hon hade pratat med vakten? Vi gick ut. Johanna nämnde att vakten hade pratat med Tove. Mm. Var det någonting som du märkte? Nej, det är ingenting jag reflekterade. Nej. Var du med någon vakt när han pratade med Tove? Nej, hur menar du? Nej, jag frågar om du har varit med tillsammans med någon vakt som har pratat med Tove? Nej. Hur reagerade Johanna på det här som hade hänt med Tove inne på nöjet då? Ja, alltså först kändes som att hon blev chockad. Liksom. Och jag var också chockad, det var inget jag var beredd på. Ja. Var hon irriterad på det som hade hänt, eller Johanna alltså? Ja, lite. Var du det? Jag var väl, alltså jag var mest chockad. Och sen beskriver det att ni är utanför och Johanna pratar med polisen. Då var du inte med eller? När hon pratade med polisen? Nej, okej. Okay. Hur var Johanna när hon kom tillbaka från det här samtalet med polisen då? Alltså lite uppgiven skulle jag vilja säga. Men inte arg. Okej. Okay. Vad sa ni då att ni skulle göra? Ja, Johanna sa att hon ville prata med Tove. Okay. Och sen så tror jag du nämnde att du gick in på nöjet. Mm. Varför gjorde du det? Nej men Johanna ville liksom se om Tove var på väg ut. Mm. Var det Johanna som bad dig gå in och titta efter Tove? Ja. Varför gick hon inte in och tittade själv då? Det vet jag inte. Tyckte du att det var konstigt att Johanna bad dig gå in och titta efter Tove? Jag reflekterade inte så mycket över. Nej. Sen går du tillbaka ut igen och då träffar du på Johanna igen om jag förstår det. Och sen kommer
sen kommer Tove. Primecrime.se. Och om jag förstår det rätt, Maja, så är din uppfattning att det Johanna har sagt till dig är att hon vill prata med Tove. Johanna sa ju något helt annat här nu när vi hörde henne. Vad syftet var med att vänta på Tove. Du hörde vad hon sa? Ja. Ja. Vad säger du om det? Jag har inte varit med och planerat. Om en natt planerat slå Tove. Eller skada henne på något sätt. Har Johanna sagt någonting om det? Att hon tänker göra det då? Nej, inte. Nej. Nej. Och sen kommer Tove ut och någon ber henne följa med. Jag antar att det var Johanna som bad henne följa med, inte du. Ja. Och ni promenerar hemåt. Ja. Hemåt Johanna. Ja, men berätta vad som händer när ni kommer hem då. Till Johannas lägenhet. Mm. Men det som händer där är att vi tar av oss och inte kläder. Så jag går och lägger mig i Johannas säng. Och Tove och Johanna får sätta sig i köket. Efter en stund så går upp från sängen och går till dem i köket och säger helt enkelt att jag mår illa. Sen så går jag till toan. Så jag spyr inte eller så. Och sen så går jag tillbaka till sängen igen. Och somnar. Sen så går jag upp igen. Jag för mig att jag möter Johanna på väg till toan igen, då för jag känner att jag mår illa liksom. Men jag vet inte. Jag för mig att Johanna frågar mig ändå om jag vill ha något att äta helt enkelt. Jag säger ja. Sen så går hon ner då, jag går in. Och under tiden som Johanna är vid mattorna så skriver Johanna till mig att hon är vid mattorna. Ja, jag svarar på det helt enkelt. Sen så kommer hon tillbaka. Vi sätter oss i köket och jag äter och andra gången jag gick upp från sängen då så märkte jag såg inte Tove liksom någonstans, så jag frågar liksom andra vad Tove är eller vad som. Om hon har gått hem så får han säga ja. Och efter det så går jag och lägger mig igen. Sen så
primecrime.se. Så hon behöver hjälp. Och ja, jag går upp i sängen och när hon kommer ut i vardagsrummet så ser det ut. Ser jag Tove ligga innehåller ett lakan. Och ja. Jag blev helt liksom chockad. Och alltså jag fryser till. Och jag vet inte vad jag tänker och såna grejer. Men Johanna säger i alla fall att jag måste jag måste hjälpa till att få ner Tove till bilen. Och jag vågar inte säga emot. Och ja. Jag vet inte om vi säger något mer till varandra så, utan jag har hamnat att ta på oss och ytterkläder och ja. Johanna säger då att jag måste gå först och kolla så att det inte så att det är lugnt i trapphuset sådär. Så Johanna släpar Tove först ner för kanske typ halva trappuppgången, men sen säger hon att jag måste hjälpa till att lyfta för att det låter för mycket. Jag lyfter Toves ben då och ja, som sagt, alltså jag var
Primecrime.se. Jag hade liksom svårt att gå normalt för att jag var alltså fortfarande väldigt påverkad, så jag typ, alltså jag snubblar, alltså slut sista trappan när man säger så, alltså jag snubblar typ på mina egna fötter så att Johanna och, alltså både jag och Johanna ramlar liksom. Tove. Och och vid huvudingången så går det alltså en stor väg där, och förbi mycket bilar och så Johanna säger att jag ska liksom kolla och se så att det inte åker förbi så mycket bilar då. Ja, och sen så ja, men vi, alltså springer alltså med Tove till bilen. Jag minns inte riktigt vem som öppnar dörren till baksätet. Och så. Men jag kommer ihåg i alla fall att men det var svårt att få in den i bilen, så att Johanna till slut liksom tar tag runt ja, men typ alltså runt runt alltså tar tag i liksom axlarna på Tove, liksom håller ja, man håller runt armarna liksom så, och vad säger man, släpar in Tove i bilen med Tove över sig då, och där släpper jag taget då, för att jag tycker det är fruktansvärt. Sen och jag andra säger att jag måste följa med i bilen för att dumpa kroppen. Så där, och i bilen Johanna kör först mot Eknässjön och jag frågar liksom varför, och då hon säger att det är för att hon ska kasta ut mobilen där. Och och på vägen till alltså emot Eknässjön, så säger Johanna till mig att om hon hamnar i fängelse så kommer hon ta livet av sig. Primecrime.se. Du kan stänga av lite.